Det var en gång en pet shop som i hela sitt liv bott i en skog. En hemlig skog som egentligen ingen känner till. Men en dag upptäcker hon ett hål långt in i buskarna. Hon ser något i hålet. Någonting ljust i allt mörkt. Hon blir nyfiken och går närmare för att se vad det kan vara i hålet. Den lilla lammungen som för många år sedan tagit bort sin mamma bestämmer sig nu för att utforska vad det kan vara. Hon går försiktigt in i de knastrande buskarna. Och plötsligt från ingenstans är någon helt annanstans. Det var en hemlig gång från den hemliga skogen hon gick i. Och hamnade plötsligt ute i verkligheten. Hon kan inte hålla andan så långt. Och det var bara turen att Tuva och Vendela just den dagen skulle bada i den poolen hon hamnat i. Det här är berättelsen om när den lilla lammungen blir vår. God morgon alla Pet Shoppar. God morgon. Eftersom att sommaren snart är slut hade vi tänkt göra lite sommaraktiviteter. Även fast det kanske är lite kallt så går det fortfarande. Vi hade tänkt åka till ett badhus och bada lite. Ska det bli kul Pet Shoppar att åka bil? Ja, verkligen. Ja. Kom, vi kan sätta det här. Pet Shoppar, gillar ni att bada då? Ja, det ska bli så skönt att bada. Ja, sista gången i år. Ja. Jag längtar faktiskt också, för jag älskar också att bada. Ja. Hoppas poolen är stor. Mm. Ja. Okej, Pet Shoppar, är ni redo? Ja! Bra, då kör jag. Pet Shoppar, nu är vi framme. Kom. Ja, då var vi framme. Så Pet Shoppar, nu har vi bytt om, så nu är vi redo för att... bada! Ja, absolut. Precis. Pet Shoppar, är ni redo för att bada? Ja! Det dröjde inte så länge till innan lammungen kommit in i poolen och en Pet Shop såg att hon höll på att drunkna. Du räddar mig. Det är klart. Oj, men var kom du ifrån? Jag har hittat en hemlig gång från skogen. Sen har jag bott där typ ett år. Jag har ingen att ta hand om mig. Oj, men vi kan ta hand om dig. Eller hur, Tuva? Och Pet Shoppar. Ja, såklart. Ja, såklart. Ja, självklart. Tack så mycket. Men vi kanske borde ta reda på lite var du bor och din adress och vilka som var dina förra ägare och sånt. För att innan vi kan verkligen behålla dig, för det är inte säkert. Ja, det får vi kolla upp. Men nu fortsätter vi bada en stund. Sen kanske vi ska gå upp. Ja. I let it fall, my heart, and as it fell, you rose to claim it. It was dark, and I was over, until you kissed my lips, and you saved me. My hands, they were strong, but my knees were far too weak.
Ja, det var faktiskt berättelsen om hur det var när den nya Pet Shop Boys blev vår.